välkomna hit till vårt lilla föredrag. Vi som ska prata nu kommer från Bärentang film och äventyr. Blodad tand när man är igång så här då. Och nu kände vi att vi ville göra någon grej av det, så vi gjorde en egen variant av Seven Summits, fast en nordisk variant då. Och i det här då så ingår ju Kebnekaise i Sverige, Norge, Galdhøpiggen, så har vi Danmark, Møllerhøj. Översta sektionen är Årdalsklint, Åland. Nordic Summit började en kall och fuktig och regnig vårdag i Stockholm. Vi trampade ner till kajen, tog båten över till Åland. Och som Johan säger, fantastiskt även där. Det är dagens edo. Vi fick med oss en bonusklättrare i min lillebror på det här berget. Den nedre sektionen här är i Sverige. Kebnekaise. Och dit ska jag aldrig åka som inte har varit där. Det är ju helt makalöst. Sen drog det faktiskt in en storm även här. Och det enda man gör då, det är att man ligger i sitt tält. Man pratar med sin tältkamrat. Man läser, man sover. Det går liksom inte att gå ut. Vart det fint väder igen. Och vi började ge oss mot toppen. Här ser det inte så brant ut, men här är ungefär 8 timmar på skidor. Så ungefär 200 höjdmeter från toppen så är vi tvungna att vända därför att det börjar åska. Och det är så mycket statisk elektricitet i luften så att GPSen slås ut och det till och med sprakar om isyxan. Och i det här läget så är det inte så att man direkt kan säga att grabbar, det finns alltid en trätopp eller en mast, det kan slå ner dig bara. Och tack. På högsta toppen i Europa. Våra första funderingar om det här med att klara av motgångar börjar redan innan avfärd. Och vi brukar säga att man ska vara mer förberedd än expeditionen kräver. Det gäller att vända sina känslor till att få fram det som verkligen var positivt, även om det är jättejobbigt just under tiden som du verkligen är där och känner att shit, vi når inte toppen, men du har fler chanser. Och varför gör man det här? Liksom, vad är målet med det hela då? Det gäller ju att se hela äventyret. Okej, den här sliden har jag strykit över ordet misslyckas här. För jag tycker att vi ska försöka ändra om definitionen av betydelsen av ordet misslyckas. Man får vara besviken efter en klättring som går fel eller vad det nu må vara. Liksom. Man måste tillåta sig att vara det. Man får vara ledsen. Om man ut med det ljuset, liksom, håller inte en massa grejer inombords.